Det handlar alltså om Borås HC. Och han har en del att ta igen idag, absolut va. Senast så förlorade man ju matchen mot Kristianstad med 2-5. Så att Borås får säkerligen räkna med en tuff match idag. Ja, då har vi matchstart. Som sagt var, Borås har en hel del att ta igen efter sitt senaste förlust. Och så hade man ju också förlust mot Helsingborg nu. Och båda förlusterna är naturligtvis överraskande. Och då hade vi Mörrums första chans där. Jag tycker att vi är väldigt mycket bättre än vi har varit de senaste matcherna. Mm. Och vi fick fram allt det vi har pratat om i omklädningsrummet nu. Vad har ni pratat om? Mycket energi, spela enklare. Ja, det är väl det som har varit de två viktigaste grejerna i alla fall. Mm. För vi har ju gått ner och rasat på matchen nu. Haft lite oflyt också om du frågar mig. Men, men idag så gick vi ut och så visade vi glädje och pushade på varandra. Och gjorde en väldigt bra match helt enkelt. Och strax utanför där ger jag bra räddning. Och nästa möjlighet. Ja, skottar man en dörr mål. Ja, tryckte man på ordentligt. Irhage inte en chans där. Stenhårt. Då tar vi Borås ledning. 1-0 i matchen. Ja, får de pris också. Johan Holmberg målgörare nummer 24 i Borås. Och ja, inga glada minnen. Nej, det är inte mycket att säga. Det var ingen bra match från våran sida och de får mycket powerplay som avgör matchen i. Så det är bara turnier. För många utvisningar alltså. Ja, domaren ger mycket där så ja, det är bedrövligt tycker jag. Nu kvar första perioden. Jag tycker vi kommer ut i första perioden rätt bra. Vi har haft fåtal bra perioder i början där som har varit riktigt bra. Men vi kommer ut som ett lag nu och första perioden och målade sönder dem. Och jag tror det är bädda för hela den här matchen, vår första period. Han funkar också. På mål. Och där har vi mål. 2-0. Titta på den igen där. Återigen, Irhage kan ju inte göra något mot den där. 2-0 nu för Borås. 2-0. Ja, Isaksson var det där. Magnus Isaksson. Där ser du Magnus Isaksson, assist Johan Lorén och Johan Linander, så ser det ut där. Han på nu. Ja, det är... Ja, frågan var så. Det är lite... Allt vill fortsätta inte, utan nu är det avblåst i alla fall. Det är omöjligt att höra det. Ja, dubbelt jobbigt för Röm. Ja, såg väl ut som det var Joakim Olsson där som fick åka sätta sig. Powerplay för Borås. Hela vägen ner till Boråsmål. Vad börjar med? Och skott utifrån och så har vi en skymd mot backen och rum. Och då har vi ytterligare ett mål.
Ja, nu rullar det på ordentligt för Borås. Ja, vi ser Joakim Olssons utvisning här. Ja, Rickard Eriksson fick målet. Borås 3-0 målet där. Ja, det är aldrig bra att vara utvisad. Och sen har man ytterligare en... Ja, vi ska se på vad som hände där. Osportsligt uppträda. Ja, nu är man naturligtvis inte glad i Mörrum. Ja, 1,5 minut. Fortfarande powerplay för Brås. Där får man möjlighet att vända. Ja, bra. Pucken ligger. Där fick vi mål på den där. Ja, det var överraskande. Titta på den igen. Ja. Då fick man faktiskt mål på det där ifrån Mörrum. Ja, det var väl bra för matchen då. Det är det till frihet. Erik Belin var målgörare där. Erik Belin. Vad tror du om Borås chanser? Ja? Nej, jag tror vi har bra chanser. Mm. Inte för att vara sån, men vi måste ändå vara ödmjuka. Mm. Men vi har ungt och liksom hungrigt lag, och det är många som vill framåt i karriären och vill uppåt också med Borås. Och sen har vi de här gamla rävarna som Erik och Jensa och Isa. Hur gammal är man då när man är gammal räv? Ja, nej, jag menar mer på rutin. Ja, jag förstår. Inga glada minne? Nej, det är svårt att vara nöjd med en sån här insats. Det är en konstig match från vår syn och ser. Vi kommer ut lite... Ja, jag vet inte hur man ska säga egentligen, men vi är inte där. Ja. Där vi ska vara, och Borås kommer in i matchen bra. Och trots detta får vi mycket målchanser, men vi får inte in någon puck. Och det blir liksom... Ja, det blir en uppförsbacke från början, och det är vi som skapar den backen. Så det. Mm. Så. Är ni trötta? Är det för många matcher? Är det för tätt alltså? Nej, det är roligt. Jag spelar hellre matchen än att träna. Nej, ja, men det ska man klara av. Man får ändra sitt spelsätt helt enkelt. Kanske åka bort på bortaplan mot Borås och lägga ut lite puckar istället för att gå för hårt på anfall vissa gånger. Så det, man får lära sig av det helt enkelt. Ja, det får inte hända för många säger jag. Nej, det här får vi lägga av med. Och samtidigt så tycker jag att de kanske skulle haft någon mer utvisning också, men det fick de inte. Mm. Så är det. Ditt eget spel då? Nej, ingen höjdare. Kommit in i matchen riktigt. Då blir det som det blir. Så det var ingen höjdare idag, men det är bara så nya tag. I Blekinge, du är inte själv från Blekinge va? Nej, från Dalarna från början. Ja, nu låter det ordentligt. Här. Ja. Det måste vara fantastiskt att spela hockey på division 1-nivå i Blekinge. Ja, absolut. Det är bästa stället. Vad är det som har hänt där nere? Ja, jag vet inte egentligen. Jag kom dit, 5-6 år sedan. Mm. Första gången.
Så det har varit intresse hela vägen. Så dels media är intresserade och klubbarna satsar och mycket folk på matcherna. Mycket folk på matcherna och det skapar liksom en speciell stämning där nere och så är det krig vem som ska vara bäst på matcherna. Det är bara roligt. Ja, så är det. Okej. Ja, vad tror du om Mörrums chanser? Ni har ett hyfsat lag i år i alla fall. Ja, absolut. Och vi har fått en bra start på säsongen, men vi har fortfarande lite att jobba på. Så det känns bara roligt. Vi får förbättra lite saker i spelet, så tror jag det kan bli riktigt roligt faktiskt. Ja, jättebra.